Då är ni när du är uppe, V75-6, Gunnar Opsahls Ernstlöp kommer ta av gården nummer 4. Win Me Credit som är köpest inledningsvis samman med nummer 3, Investor GT. Utifrån kommer nummer 7, Garland Kronos. 7, Garland Kronos kommer fram till nummer 4, Win Me Credit och övertar föringen. 7, Garland Kronos har då boxen nummer 4, Win Me Credit, först i hans på nummer 8, Insag. Jeppe Hjul, han kommer fram och var med nummer 8, Insag, först i hans spår, med Jan Utvendig, SO nummer 5, John Paul's Legacy. Kommer strax upp på första 500 meter med 7, Garland Kronos, som öppnar efter 14,5. Har på utsidan av sig nummer 8, Insag i ledryggen, 4, Win Me Credit, 3 på invändigt, 3, Investor GT. Detta får då så Jan Utvendig, 5, John Paul's Legacy, 3 utvändig, är det på nummer 2, Relax, Jetta, boxa igen. Nummer 9, Bullchip. Detta följer oss invändig. 10, Konrads Online har utvändigt för sig igen. Nummer 11, Sweet Case. Avslutad Helios och nummer 12, Löbe Kobbelan. Samman med nummer 6, Sharp Shoot. 7, Garland Kronos kommer upp nu och ska passera första 1000 metern. Har utvändigt för sig nummer 8, Insagi. Första 1000 meter går efter 16,2. Här får han styra som han vill. Per-O lägg mittfjäll bak nummer 7, Garland Kronos. På väg fram längre bak nu, nummer 6, Sharp Shooter. Där framme så är det 7, Garland Kronos som i ledryggen har 4, Win Me Credit, utvändig 8, Insagi. Fortsatt har han utvändig på nummer 5, John Paul's Legacy, 3 utvändig 2, Relax Jet har boxa igen. Nummer 9, Bullchip, invändig för oss igen. Nummer 3, Investor GT, 10, Konrads Online. Men där framme så är det nummer 7, Garland Kronos som ökar på tempo nu. Har utvändig för sig nummer 8, Insagi, ledarrygg 4, Win Me Credit, har han utvändig 5, John Paul's Legacy. Detta följer så Vik som har kommit ut ett spår med nummer 10, Konrads Online. Sharpshooter hänger i sporene. Så kommer angreppet för Gudmestam med nummer 5, John Paul's Legacy. Som inte har varit med på någonting i löpet. Har utvändig för sig nu. Etterhvert nummer 5, John Paul's Legacy, 7, Garland Kronos. Ut i upplöpet med 7, Garland Kronos, 5, John Paul's Legacy försöker närma sig. Öppning för 4, Win Me Credit, 7, Garland Kronos, 5, John Paul's Legacy. Så kommer Frode Hammer med 4, Win Me Credit, kommer emellan vänster. 4, Win Me Credit, vinner från 5, John Paul's Legacy. Så blir det tredje till nummer 10, Konrads Online.